paketet. Du bara lämna fram. Till fröken Maria. Jag ska lämna fram. Det kan jag göra. Jag ska också till fröken Marie. Hur var namnet? Redaktör Nyström. Ja, hallå. Jag väntar ett slag, jag har en människa. Vad är det för tidning då? Året om. Vi ska inte ha några journalister idag. Vi har generalrepetition. Ja, men se, det här var privat. Hon väntar på mig. Vi kan det där knepet. Vi ska inte ha något privat idag. Vi ska ha generalrepetition. Ja, men... ja, tack. Det är så bra allsamt. Murvel. Året om. Det stämmer nog det. Vad konstigt det luktar. Jag känner ingen lukt. Då har du ingen luktsinne, gubben. Karl går upp till fröken Marie och lämnar det här paketet. Jaha. Ja, men skynda på. Ja, hallå, ja. Ni får ringa lite senare. Men faktiskt, det luktar det. Ja, det kan väl hända. Det ska väl inte en sån där utsocknes budbärare komma och tala om för mig som har varit vid den här teatern i över 40 år. Det var ett brev till fröken Marie. Tack, Karl. Ut, Karl. Nu ska vi klä om oss. Vi? Aldrig i livet. Ljuspelle, var är Marie? Fråga Karlsson. Karlsson! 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 Jag gillar inte karlar som dansar. Frida, den börjar inte. Det är nog något med Marie. Upp! Det är något konstigt med Marie då. Det säger alla, fast ingen vet vad det är. Ja, då kan vi då. Lätt! Ja, vi klarar henne. Så märkvärdigt allting idag, jag vet inte. Det sa jag till gumman min i morse också när vi steg upp. Det väder och allting. Och så drömde jag så konstigt i natt. Ni ska få se att det händer något. Jag brukar känna sånt så. Och om inte... Måste ta reda på felet. Vilket fel? Ja, det brinner visst i någon kontakt. Det är för jävligt! Ja, inte är det bra inte. Hur länge blir det då? Ja, det vet jag inte.
Ja. Vad sa jag 99 om vården? Man känner i skallen och knäna. Ska jag säga henne Maja där? Marie lilla, ska vi ha någonting? Nej, tack. Inte? Jo, tack förresten. Vill du kanske ordna lite kaffe åt mig? Det ska jag göra. Aj. Aj. Aldrig mitt liv sett sin otäcka tår. Nya tåskor är kriminella. Jag går till Mok och klagar. Marie, vad är det med dig? Är du ledsen för något? Ska jag sjunga för eller ska vi svälta räv? Är du ledsen för att det är höst eller för att småjäntorna kallar oss tant? Tullans syster kallar mig tant idag. Det gjorde hon inte i våras, inte. Har du kärlekssvar? Mm. I ansiktet ser man ut som 45 och på kroppen som 18. Och så är vi 28 och småflickorna kallar oss tant. Kaj, Mm. har du någonsin drömt något på natten? Så vaknat på morgonen så mjuk inuti och bara vid tjus. Så gå långa vägar för att ta reda på det där du drömde. Eller också gå ifrån allting. Jag vet inte. Jag har aldrig haft någon att drömma om på det sättet. Man vaknar på morgonen. Har med sig en massa bilder och drömt. Så blir man så mjuk inuti. Vad sa du? Nej, ingenting. Åh. Skönt. Ja, man är ju snygg förstås. Men jobbet sliter. Åtminstone på tårna. Och den odödliga själen. Marie, vad är det? Det är så många som dör. Jag vet inte förresten. Tant Marie, de säger att det är någon macker. Någon macker? Jag ger mig 17 på att det blir kvällsrepetition. Tänk aldrig har man tillfälle att älska på tider som en vanlig människa. Undan spena barn. Här blir ingenting mer. Jag blir nog en vacker. Lilla Marie, jag är så ledsen, men det blir först ikväll. Ja, det är nog vackert. Precis. Du ska bara vara lugn. Jag är konstant lugn. Absolut lugn. Snälla människa, läggs inte så man ska ramla på henne! Ikväll, alltså lugn. Ja, är lugn. Den med smör och bröd till. Snygg om behåller sig i alla fall. Ja, visst behåller hon sig det. Gör hon visst det. Men benen är för tjocka. Ja, det är muskler, sig karl. Alla dansöser under den klassiska skolan. De får tjocka banor och lår. Hej, hej, hej. Så måste det vara förstås. Kan jag få tala med redaktör Nyström? Vadå? Konstigt att inte hon har blivit gift och fått barn och sånt. Och varför skvallras det aldrig om henne en enda liten smul? Nej, tackar för det. Här har Nils suttit i 40 år och kastat ut journalisterna. Hej, Nisse. Jo, säg, Marie. Ja. Det här var någon redaktör Nyström från året om och frågade efter henne. När då? Ja, det var strax före repetitionen, verkar så angelägen så. Och du? Ja, jag skickar iväg henne, klart. Du skickar iväg? Ja. Här står jag och ringer. Var på tiden att de skickar iväg dig. Ja, det var inte vackert sagt. Hej, Nisse. Hej, Nisse. Hej, Nisse. Hon är hård på något vis. Ja, hon var förbenad och undrar på det. Hon har förstått ihop med den mörven. Tycker du det är roligt att skrämmas på det där viset, va? Gick till pensier? Du är Espa om du vill veta. Jag är sömnig. Du inte låter mig sova om nätterna. Gumman börjar bli gammal. Skoja inte om det, du.
Men ikväll ska vi sova tidigt. Ikväll blir det inte alls. Vi har repetition. Jag som gjort mig ledig från tidningen. Det var Terran Salomo, det tror. Gå ut med någon annan då. Vart du sur? Alltid har du den där teatern. Kom, går vi hem nu. Nu? Du är inte klok. Varför inte det då? Jag har händelsevis ett jobb att sköta. Strunt i det. Står så mycket i tidningen ändå. Strunta i din repetition ikväll. Ja, där ser du. jämt är det den där tidningen. Där ser du. Kan du hitta på något annat att säga? Ja, att jag älskar dig. Trots allt. Det var ju generöst. Nej, nu vill inte jag snacka med dig en minut längre, för då blir jag förbannad. Du har väl ingen anledning? Sura kärringar är det värsta jag vet. Hej. Men jag är ju ledsen. Snor sig på den lilla bruden från Staddarexpressen. Ska hon eller ska hon inte? Det gick min 7 jämnt som rumpen. Sverige! Det gick min 7 jämnt om att du hann ut till dina jätter. Jag menar att du hann. Vad sa du? Ska du komma och ta en läskedryck? Är det inte Marie? Du känner inte igen mig, men jag dig. Jo, jag känner igen pastorn. Så det var länge sedan. Ja, jag har väl inte träffats sen jag konfirmerades. Jo, Marie, det har vi. Vad fan står du där nere för? Groggen kallnar ju, far lille.
Jag tror det var för 13 år sedan. Ballettskolans uppvisning på åren. Uppvisningen, ja. En dag av glädje. En dag av missräkningar. Krossade förhoppningar. Spänning, hysteri, upphetsning. En dag som inga andra under året. Marie! Marie! Ta tag. Det gick inte alls bra. Och så spelar de för långsamt. Försök inte, Marie, försök inte. De spelade inte alls för långsamt. Det gick inte bra ändå. Nej, det gjorde det inte, men det var ganska begåvat. Nu går jag hem och grinar. Ja, gör det. Tyckte du om det? Var det bra? För all del underbart. Tack ska du ha. Ja, tycker också. Hallå, vad gör ni här? Jag skulle träffa en bekant. Vem då? Ja, det vet jag inte. Ja, försvinn då hem. Det är roligt att ni är intresserade bara. Hej, hej. Men vi har inte tid idag. Så, hej, hej. Ut. Det är kallt. Det är kallt om benen. Jag menar med silkesstrumpor. Jag menar när man är dansös och sådär. Hur vet ni att jag är dansös? Ja, det har man väl sett. När då? Ja, många gånger. Men mest på sista uppvisningen. Jag sitter här och tänker på att om jag kunde säga vad jag ville säga så skulle jag säga att... Vad skulle ni säga? Ja, ni kommer att skratta åt mig. Tror ni? Tala om nu. Jag skulle säga att ni är det vackraste som jag någonsin har sett i hela mitt liv. Ja. Var bor ni i sommar? På Kalvholmen. Och ni? På Blåkråkan. Jag har ett hus där. Ja, ser det ni där? Känner ni till det? Ja, herrgården. Som killar så pallar Gruffman och jag där om höstarna. Ja, det här är Gruffman. Han kallas så därför att syrran och jag alltid gruffar om vi skulle halla honom. Jag bor på herrgården i alla fall. Vi kanske ses. Om inte annat så när ni kommer och pallar.
dig. La-ra-dam, da-da-dia, dig. La-ra-ba-ra-ba-ba-ba-di-di-da, hej. Så. Hej. La-ra-ra-dam, da-di-da, la. Så. Hej. Da-ra-ra. God dag igen. God dag. Är det kallt i vattnet? Ah, inget vidare, men det är varmt på land. Får ni någon fisk? Nej, de sover än. Kan ni inte bada? Nej, så kallt i vattnet så. Ja, det är varmt bara man kommer i. Försök bara. Skulle inte vi eventuellt kunna lägga på titlarna? De vi nu har. Och det tycker jag med. Jag menar, det går alltid lättare att prata då. Ja. Bor du här ute? Ja. Där på Kalvholmen. Ja, visst ja, det sa du ju. Är du hungrig? Varför det? Ja, jag menar, jag tycker om smultron. Jag vet ett ställe. Jag går dit. Ja, det här är mitt smultronställe det. Vet ingen om det? Jo, du. Ingen annan? Nej, ingen annan. Varsågoda, ta för dig. Vad tror du den där göken heter? Jag vet inte. Jag kan så lite om fåglar. Men jag brukar kalla den för sommarlovsfågeln. Sommarlovsfågeln? Ja, den satt alltid utanför knuten och visslade. Första morgonen man var på landet på sommarlovet. Alltid. Man vaknade av den. Bor du hos dina föräldrar? Nej, de är skilda. Morsan har jag aldrig sett. Och farsan är ihop med en annan. Han ger mig pengar för att slippa se mig. Jag skulle kunna betala dem tillbaka för att slippa se honom. Men var bor du och Groffman då? Hos en kärring. Tant. Med mustasch. Jag tycker mycket om kattungar utan ögon. Gör inte du det också? Och babybarn och folk som människor tycker är fula. Och möss förstås. Och pudlar. Egentligen så är det inte synd om en. Det är bara det att folk inte vill ta en på allvar. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Är det så sorgesam? För ingen bryr sig om en. Ingen människa. Ingen utom Gruffman. Gör de inte? Nej. Bara Gruffman.
Ja, men jag då? Bryr du dig om mig? Tror du att du skulle fått följa med till smultronstället annars? Va? Ja, det där tål att tänka på. Grundligt. Jag kommer aldrig att dö. Jag kommer bli hur gammal som helst. Men jag kommer aldrig att dö. Men jag är rädd för det. Jag är rädd att jag och Henrik plötsligt ska tippa över kanten ner i något svart. Något som man inte vet. Varför talar du om det där? Jag vet inte. Men det kommer för mig ibland väldigt tydligt och klart. Jävligt intressant i och för sig. Tycker inte du det också? Mm. Och förresten var det du som började. Du. Smultrorna. Ja visst 17 dem, ja. Du, Henrik. Mm. Jag tror att vi kommer att bli vänner. Ja, det tror jag med. Du, Marie. Och så den veckan farbror Erland kom och hälsade på. Han överräckte ett armband, han kysste på handen, var mycket beundrande, förekommande älskvärd. Vi fick vin till middagen. Tant Elisabeth drack mycket, fick stora tårar i ögonen och talade om hur det var på mammas tid. Men ingen lyssnade egentligen på henne. Då går jag efter kaffet. Du ska inte kalla mig för farbror. Vid mina år tycker man det är mindre behagligt att bli kallad för farbror av en ung och mycket vacker kvinna. Så du tycker att jag är en ung och mycket vacker kvinna? Mycket lik din mamma. Gav du henne presenter också? Gjorde alla. Hon tyckte om att få presenter som ett uttryck av beundran för hennes konst. Jag tror att du var kär i henne. Jag beundrade hennes konst. Hon var mycket framstående, kom det igen mycket. Och det här armbandet? Är det ett uttryck av beundran för min konst? Hör du Marie? Mm. Om inte du vore min gamla väns dotter så skulle jag säga dig något. Men nu får det vara. Säg den då. Kan inte, vågar inte min flicka. Låtsas att jag är någon annan. Mamma till exempel. Vi skulle rymma, du och jag. Rymma? Mhm. Rymma, fara långt, långt bort, ta ut det mesta av livet. Ta ut det mesta av livet. Fånga ögonblicket, hålla det kvar. Ja, men jag fångar ögonblicken. Jag håller dem kvar. Tror du, stackars flicka? Nej, men lycklig den man. Lycklig den man som får lära dig det. Livet är så mycket. Ja, men farbror Erland, att... Om du slutar att kalla mig för farbror så ska jag sluta att kalla dig för... Min lilla flicka. Så det att dansa sin tid. Ja, men nog har du väl ändå någon liten gosse, någon liten dansgosse med fjul på kinderna som du drömmer med och grälar med och planerar hela livet med, va? Nej, vi i balletten har inte tid med det. Inte lust heller, tror jag. Talar vi sanning nu, vi i balletten? Jag är inte så säker på det, kära Erland. Jag är inte alls säker för din räkning, kära Marie. En dag kanske du får ta hand om mig och gifta dig med mig. Törs jag hoppas. Du snackar som en gammal bok. Klart du ska hoppas. En dag får du ta mig. Aj, jäklar. Nu måste jag kila. Ja, varför det, Marie? Vi som hade så trevligt. Jag måste kila ditt ärende. Ja, man kan få göra det sällskap. Nej, farbror Erland. Det går inte alls det. Marie. Hej, farbror Erland. Hon sprang, kära Erland. Du hinner inte fast henne. Hej. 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 Är du sur? Nej, jag är inte sur. Gruffman, varför är du så sur? Jag är inte sur, säger jag ju. Du säger att du inte är sur, så är du väl inte sur? Men Gruffman och jag, vi ser att husbond är sur. Nej, larvar inte.
Är du sur för att jag kommer för sent? Inte alls. Då måste Husse vara sur för någonting som vi inte har reda på. Vad är den där farbror Erland för en torsk? Varför har du så kul med honom? Är du kär i honom? Farbror Erland, den där gubbstrutten. Han är väl ingen gubbe. Han är kär i dig, det kan väl en idiot se. Ja, du då? Är jag en idiot nu också? Om han är kär i mig så är det väl hans sak. Han hänger efter dig jämt. Det gjorde han på uppvisningen också. Oj, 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 oj. Är det så sorgesamt? Tala om nu, hela svartsjukan. Oj, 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 oj. Är det så sorgesamt? Där fick du! Där fick du! Det var natten efter en skälvande het högsommardag, fylld av vitglödgat solljus. Tystnaden var enorm. Den räckte liksom ända upp i det stjärnlösa himlataket. Tystnaden mellan oss var också enorm. Klipporna är varma än. Det är så konstigt och overkligt allting ikväll. Tycker inte du det också? Det är vackert. Det är samma såpbubbla. Åh, det är så vackert som man vill spricka bitar. Gå sönder, försvinna. Blir ingenting. Det är nog kul att kyssas. Ja, det är väl det eftersom alla gör det. Jag har aldrig blivit kysst förut. Utom av ballettmästaren förstås, men han räknas ju inte. Men farbror Erland då? Ja. Har du kysst någon flicka? Ja, det är besvärligt allting. Och det ena hänger ihop med det andra. Du, Marie. Mm. Jag tycker om dig. Älskar dig sådär. Och du vet, jag menar... Men du kanske tycker att det är darrigt. Egentligen är jag nog en jädrans idiot. En jädrans räka. Hur känns det? Vadå? Ja, du sa ju att du var kär i mig. Det sitter i bröstet och drar i magen. Och så har man som äppelmos i knäna. Och alla tårna vill läggas ovanpå varandra. Men mest sitter i bröstet. I hjärtat? Ja, jag vet inte. Hur känns det själv? Jag är väl inte kär i dig. Nej, det var så sant. Jag tror att det sitter i skinnet. Jag vill att du ska ta på mig. Stryka mig över huden med händerna. Det sitter i skuldrorna och i armbågen. Inne i handflaten också. Sitter lite varstans och kryllar.
farbror Erland är nog lite full. Men det ska du inte bry dig om. Alltså, ni kommer nu, ungar. Mjölk och smörgås finns i köket. Ja, man blir hungrig så här på kvällen. När man far i kanot i månsken. Jaha. Erland. Bryr du inte om vad han säger när han är lite på snus? Din mamma, Marie, brukar ibland dansa för mig. Just såna här kvällar när det var lugnt och stilla och månen lyste in här i rad. Och vi var ensamma. Ja, förlåt att jag tar mig friheten att säga att vi var ensamma, men din far... Nej, förlåt. Förlåt, kära Elisabeth. Hon satt där borta. Och jag spelade. Och såg på hennes ansikte. Och undrade om jag var i verkligheten eller utanför. Om det som var runt omkring mig, flygen och golvet, om det var det overkliga. Månskenet och musiken. Det enda verkliga, det som var påtagligt. Nu står alla klockor i ljus. Och alla blommor i fönstren är nervissnade av död. Men på den tiden levde vi. Det var röda pelargonier. Klockorna tickade och gick. Och utanför skrek mås. Går ni, ungar? Jag stannar och håller honom sällskap. Båten som tutade avlägs. Detta och annat. Musiken och månskenet. Tystnaden och spänningen. Blodets sus i trumhinnorna. Det blev en så säregen stämning. Nästan en melodi. Ett nytt rum som öppnades i vårt medvetande. Ja, här jobbar jag på sommaren. Välkommen. Här kommer morgonsolen in. Och ute i träden sitter två kråkor och pratar med varandra varje morgon klockan 4. Jag tycker de är ganska rara. Sen kommer det en sommarlovsfågel. Talar som en ciceron på ett museum. Nu tycker jag att vi kan kyssa varandra. Tycker inte du det också? Jo, det tycker jag. Var inte orolig, jag har låst. Vem är det? Det är bara farbror Erland. Ja, vi ska gå och lägga. Visst. Stackars tant Elisabeth. Varför? Ja.
har du en älskarinna. Hur känns det? Är det spännande? Du kommer nog att berätta det här för dina kamrater. Kommer du att skryta om oss? Va? Jag kan ju inte lämna några garantier. Men vi ska gifta oss. Ja, men nu. Hur känns det nu? Har du aldrig längtat efter det här? Aldrig trodde man att det var så här. Egentligen så var jag väldans rädd. Är du inte det nu då? Nej, är du? Nej, jag är aldrig rädd för någonting. Ja, men det är jag. Tala inte om det nu, Henrik. Strängt taget är jag förbaskat hungrig. Du, det finns mjölk och smörgås i köket. Fina fisken. Och så hoppar vi spat. Ja. Dagar som pärlor, runda, glänsande, trädda på gyllene tråd. Dagar till bredden fyllda av lek och smek. Nätter i vakna drömmar. När sov man? Inte fanns det tid att sova.
aldrig blivit förvånad i hela mitt liv. Men nu blev det i alla fall lite. Jag tänkte på dig för 5 minuter sedan. Jag har inte tänkt på 10 år. Bjuder du på en kopp? Inte den där kaffesorten som du tyckte om en gång. Men jag måste ju säga, jag gillade nog aldrig den riktigt. Ta hit du. Jag är inte så nogräknad nu för tiden. Och inget socker som vanligt. Jo tack, 2 bitar. Du brukar väl aldrig ta socker förr i världen? Var nog någon annan, kära Erland. Ja, man börjar bli lite gammal. Vad jagar du? Vad jagar? Tjäder. Sen kan jag alltid beundrat din enastående förmåga att kunna vara ledig vilken tid som helst på året. Någon du själv då? I skallen att jag skulle fara hit. Så gjorde jag det bara. Fick du paketet? Vilket paket? Jaså. Det var du som skickade Henriks dagbok. Ja, du får tag i den. Varför skickar du inte mig? Varför skickar du den nu? Vad du frågar mycket. Storstädning bara. Vill veta mer ska jag tala om. Jag tog hand om den på sjukhuset. För jag ville inte den skulle komma i främmande händer. Jag tycker jag skulle givit henne med detsamma förstås. Tycker att det har varit lämpligt. Mm? Varför säger du ingenting? Det var roligt att träffa dig, Erland. Men jag ska gå nu. Så jag inte kommer för sent till båten. Jag blir tvungen att stanna med dig här hela natten. Blir du rädd? Ja, det blev jag. Jävligt rädd om du vill veta det. Säg nu inte att det blivit annorlunda ifall du hade fått den där dagboken med detsamma. Jag står här och ser på dina händer. De är vackra. Men ändå fula på något sätt. Kan inte förklara hur. Så tänker jag på Henriks hand. Jag kan inte förstå att jag lät dig röra vid mig. Alltså du tycker att jag är äcklig. Ja, det tycker jag. Kanske rent av smittat av sig. Ja, det gjorde det. Men nu vet jag om det. Och det är bra. Ska jag följa till båten? Nej, tack. Jag går själv. Så var det ni. Hur länge tänker du hålla på med det där? Tills jag blir färdig. Vi skulle händelsevis till Björnö klockan 2. Jag så 2 redan. 2:45. Ja, jag jobbar som du ser. Du struntar i mig. Jag var inte fånig. Jag får alltid sitta och vänta på olika berghällar. Jag har ett jobb som jag måste sköta. Tack ska du ha. Nu är jag färdig. För all del, inga uppoffringar för min skull. Henry. Nej, lopp lite mig. Ja, förlåt mig, men du förstår, det här med jobbet är väldigt betydelsefullt. Ja, men jag då? Ja, du också förstås. Vilket är mest? Har du frågat konstigt? Ja, men svara mig. Vilket är mest? Det vet jag. Ja, det är ju det jag säger, att du inte bryr dig om mig. Och du är en egoist. Vi har aldrig grälat förut. Inte det mitt fel. Är det mitt då? Ja, ska det vara så här Så kan vi inte vara tillsammans, menar du? För all del, säg bara till hur du vill ha det du. Jag menar inte så. Påhäng, va? Hörru, Henrik, du ska inte vara så där. Henrik, du förstår väl att jag är nervös, så lite som jag har tränat i sommar. Så teatern som börjar om en vecka. Ja. Vi har ju faktiskt varit tillsammans vartenda ögonblick i 2 månaders tid. Ja. Ja, förlåt mig att jag var lite arg nyss. Ja. Ja. Är det bra nu då? Visst. Åh, fy fara, och vilken torrboll du är då.
Här gör man sig till och ber om ursäkt och är färdig att krypa i skinnet nästan. Men du är bara sur du. Gör iväg du. Varken tid eller lust med dina humörer. Henrik! Henrik! Kom tillbaka! Du var inte dum. Jag menar inte så. Spring bara du. Kuta iväg bara. Jag vill aldrig se dig mer, en idiot. Dra så långt vägen räcker. Jag minns att det var en lördag. Jag letade efter honom hela dagen. I kvällningen gick jag hem till hans. Jag hade aldrig varit där förut. Goddag. Förlåt, men är Henrik hemma? Henrik är sällan hemma nu för tiden. Varken på dagarna eller på nätterna. Jaha. Jag tror att Henrik är på sitt rum. När Henrik kom hem idag så grät han så det hördes ända hit ner och så sparkade han på möblerna. Ska lilla fröken ha lite portvin? Nej, tack. Nej. Det är som jag säger. Man ska ha sin frihet. Och jag trugar ingen. Då kan jag kanske gå upp till honom. Ja, ge bara inte efter för hans nyckel, lilla fröken. Men Henrik, varför står du där inne och trycker? Jag vill bara höra efter om man börjar tala illa om det. Han äter mitt bröd och använder den tonen mot mig. Och jag det tär inte nämnvärt på fasters förmögenhet. Du är en lathund och en odåga, min gosse. Jag är gudskelov inte din gosse. Nej, du är din fars gosse. Och båda väntar ni livet ur mig. Henrik ska ärva mig. Och rätteligen borde jag vara död för 3 månader sedan, säger professor Rosenberg. Herrens vägar, fru Karl-Wagen. Jag har nämligen kräfta i bröstet. Pastorn säger att den som vill äga sitt liv, han ska mista det. Men det är lögn. Vinna sitt liv? Det är lögn i alla fall. Jag tycker om att leva. Därför kommer jag överleva er allesammans. Det är också, kära Henrik. Kanske jag får fästa fru Karl-Wagens uppmärksamhet på att min häst hotar fru Karl-Wagens ton. Det hindrar inte att jag känner mig som ett spöke i alla fall. Rosie? Ja, det är hösnuvan. Ska den inte vara lite portvin? Nej tack, inte för mig. Jag ska gå efter ett par filtar, pastorn. Det börjar bli lite kyligt. Både för liket och officianten. Sitter pastorn här av kristlig pliktkänsla så är jag ruskigt imponerad av den kristliga pliktkänslan. Jag sitter här av rent yrkesintresse, min gosse. Hur då? Ja, löjligt än kan låta så har jag en egendomlig känsla av att jag sitter här och sällskapar med döden själv. Det är ju mycket givande ur yrkessynpunkt betraktat. Nej, men gå nu då. Det är ju dans där nere på bryggan efter vad jag tycker mig höra. Adjö då. Adjö. Ja, nu har du sett hur jag har det och hur jag bor. Lathund och odåga. Din stackare. Ja, det är nog inte så synd om mig. Nej, du har ju mig. Ja, har jag egentligen. Du har mig. Ja, men idag då... Tyst. Du har mig. Vi går hem till lekstugan, Henrik. Det är inget roligt ute nu. Jag fryser.
Pennan. Jag tappar pennan. Hör du så tyst det blev? Plötsligt bara blev det tyst. Vi kanske hamnar på en annan planet. Ja, det är främmande. Främmande. God dag, fröken Marie. Ni känner väl igen mig i alla fall? Nej, säg god dag, god dag. Er har jag sett förr. Titta så jag fryser om armarna. Men in i magen och på brösten. Jag är helt som om jag hade feber. Jag ska känna efter. Kittlas inte. Så förnämligt bröst nu, fröken. Hur ställer ni er till tanken att sova med en annan i natt? En annan? Du skulle må då. Det beror allt på vad min herre ger i vederlag. Jag är en stackars flicka som ännu har sin oskuld i behåll. Då kan jag självfallet inte reflektera. Men om min herre vill förlova sig med mig så lovar jag att ni inte ska bli besviken. Så får vi allt skjuta lite på eftersom guldsmeden har tagit sig ledigt över söndagen och ligger i backarna och drar sig med näsan i vädret. Så min herre vet alltså inte att en sån här förlovning befästs med ringar av gräs. Men med 24 karats kyssar. Ska man inte svära något också? Svära? Det kan du ge dig på. Svär att du aldrig kommer att titta åt någon annan flicka. Jag svär. Om du gör det så tar fan dig. Jag svär. Och då kommer tänderna och näsan och fingrarna och annat sånt och svartna och ramla av på dig. Ja. Jag för min del har svär att jag kommer att vara trogen så länge jag har lust. Eftersom jag har lust jämt så kommer jag vara trogen till domedag. Annars tar fan dig. Annars tar farbror Erland med. Ja, det vore rätt åt dig. Nu är vi förlovade. Då kan du gå in och ta av det så länge. Jag ska bara gå runt knuten. Ja, det ska jag med. Jag skulle vilja bita sönder och äta upp det som en pipp i pannan. Var vill du börja? Med handflatorna och så midjan och så innanlåret. Vad vet du om innanlåret, lilla grabb? Det där var väldigt godis, säger en kannibal som jag känner. Fy sjutton vad otäckt. Vad var det? Det är ju uven. Känner du inte igen uven? Fy sjutton vad otäckt. Är du rädd?
vet inte. Bara lust att tjuta en natt. En som tandvärker själen. Tänk att själen sitter i magen. Ja, för i magen gör ont. Du har käkat för mycket äppelkart, det är allsammans. Håll om mig, Henrik. Håll i mig så jag inte går sönder. Henrik, min lilla älskare. Min älskade. Min käraste lilla älskade. Min älskade vän. Håll i mig hårt. Hårdare. Nu ska vi vara vakna hela natten. Ända till solen går upp. Alla trollen spricker. Du, Henrik. Känner du jag fryser? Hur jag darrar. Hur mitt hjärta bultar. Aj. Hoppas inte. Ska alltid bitas du. Vänta bara. Ja, här ute kan vi inte vara. Då får du bära in. Jag orkar inte gå. Benen bär mig inte. Ja, då blir det inget av alls. Kan du inte bära mig? Du är inte klok, tjockis. En dålig älskare. Jag gifte med Stålmannen då? Nej, han har såna besvärliga kläder. Är du ledsen? Känner du att det är höst i luften? Ja. Och på torsdag börjar du teaterrepetitionerna. Och sen ska jag till Uppsala. När tror du att vi träffas då? Vi har i alla fall 3 dagar kvar här ute. Ja. 3 dagar. Nej, jag är inte ledsen. Nej, det är jag inte. Nu måste vi skynda oss. Tant Elisabeth bjuder på middag. Ja, men först måste vi hoppa i spat. Nej, det törs jag inte. Det är för kallt. Jo, kom! Nej, jag vill inte. Jo, nej. kom! Nu ska de se på ett snyggt hopp! Henrik! Henrik! Ryggen! Henrik! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
planer till torsdag, va? Ja, jag ska höra med brorsan. Ja, du måste försöka, annars vet jag inte hur det ska gå, Strö. Ja, med! Från början. Det blir katastrof. Jag går och dränker mig. Lova mig en sak. Vi måste skjuta Gruffman. Det är synd att låta den stackaren leva. Jag ska ordna det. Det är synd om honom. Alla människor lever. Springer omkring på gatorna. Här sitter jag. Jag äter och dricker. På teatern dansar vi omkring och tokas. Där borta ligger Henrik och börjar ruttna. Alldeles nyss så skrattade jag åt allting han gör. Han låg i min famn. Jag kysste honom på munnen. Livet är så. Finns det ingen som betyder någonting? Nej, min flicka. Det finns ingenting i det långa loppet som betyder något. Jag tror inte Gud finns. Om han finns så hatar jag honom. Jag ska inte sluta med det. Stod han framför mig så skulle jag spotta honom i ansiktet. Jag ska hata honom så länge jag lever. Och jag ska inte glömma bort det. Jag ska hata honom ända tills jag dör. Du, Marie, man kan bara göra en sak. Skydda sig. Mura omkring sig. Skydda sig så att inte allt djävulskap kan nå. Jag ska hjälpa dig. Jag ska hjälpa dig att mura omkring dig. Jag ska lära dig, Marie. Hela den vintern arbetade jag hårt och medvetslöst. På våren tog farbror Erland med mig på en lång resa. På det sättet glömde jag Henrik. Muren växte omkring mig. Och till slut var jag inte bara skyddad, utan inspärrad. På det sättet glömde jag Henrik. Jag glömde Henrik. Jo, fröken Marie. Det var den där murveln igen. Han har varit här nu. Och den här gången försökte jag hålla fast honom, men killen stack. Karl här kan intyga att jag var långt ute på gatan efter. Ja, det var han, det såg jag.
Det var fan men inte till lax det heller. Gripa sig på fronten med den som kan. Nej, det har jag aldrig kunnat heller. Kan man förstå att de lägger ner så mycket arbete på en sån här balett? Nej. Flickorna visar inte benen en gång. I varje fall inte så långt så det blir intressant. Nattrepetitionen är ett helvete. Pilsnen är slut också. Det luktar den. Det luktar alldeles märkvärdigt. Åh, det är några rent kriminella tåskor det här. Och imorgon är det premiär. Och hem och lägg det dumma tjej och sitt inte här. Kom så går vi hem till mig och tar en hutt. Nej, går du. Jag vill inte. Gitterigt. Slipp ta tjurskalle. Imorgon så här dags är du i alla fall jäkligt glad. För vad då? För då är det över. Över? Hör du, använder inte den där tonen. Jag gillar inte den. Nej, inte jag heller. Men har jag den inte så börjar jag stortjuta. Man är som någon slags målad docka som hänger en massa trådar. Grinar man så rinner färg i naveln. Och du, låt mig sörja min ungdom i fred. Hej då. God afton, Marie. Oj, du. Så det ser ut. Jag satt och gjorde en liten provsminkning till Coppelia bara. Så, du dansar den på lördag. Ja, mitt gamla glansnummer. Gustafsson är sjuk, vet du. Det är sent. Det är underligt med nattom teater. Underligt och lite spöklikt. Så små dvärgar med pucklar och stora huvuden och tittar på en i alla hörn och vrår. Ja. De har stått där i alla år. Ju äldre teatern blir, desto fler blir de. Så har de självlysande ögon också. Ja. Jag skulle bara höra om du hade några tändstickor. Ja, kajaven. Mm. Ja, Marie. Du skrattar åt mig. Jag kom in i morse i ballettsalen. Den var stor och tom och solen lyste in. Du stod där ensam i din svarta kolt. Böjde och vred på armar och ben. Långsamt och tyst. Och du märkte mig inte. Vet du, jag tyckte du var som ritade 5 svarta streck. Och så tänkte jag... I 20 år har hon stått på det sättet. Varenda morgon, middag och kväll. I 20 år. Nu har hon 8 år kvar. Sen är hon kaputt. Ute. Hej svejs.
Men du själv då? Jag är ballettmästare, glöm inte det. Jag skapar, jag. Du är gammal och aktad och faller ingen till last. Men du din stackare, du får pension du. Du sitter där i din pajaskostym i alla fall. Får den inte av kroppen. Men du är själv då? Hur är det med din egen kostym? Ja, det är sant. Den är som fastbränd. Tror inte jag begriper, kära Marie. Du vågar inte sminka av dig. Du vågar inte vara sminkad. Du vågar inte gå härifrån och du vågar inte vara kvar. Vet du att man ser sitt liv klart en enda gång? Att alla skyddsmurar man byggt upp omkring sig faller ner. Man står där naken och frysande. Ser sig själv precis som man är. En enda gång. Ingen vidare upplyftande syn, eller hur? I det ögonblicket vågar man varken leva eller dö. Allt det där hänt dig? Nej, inte mig. Men dig. Idag. Nu. Nej. Jo. Jag kan se det i dina ögon. Man vill vara lycklig, va? Man vill ha ut någonting av livet. Man har minnen. Säg. Man vill börja om från början. Det är lögn, fröken Marie. Taleri och dilleri. Du dansar. Punkt. Det är din formel. Håll dig till den, Marie. Annars går det illa. Titta dig i spegeln ska du se. Så löjlig du ser ut. Ja, det gör jag med förresten. Tack för pratstunden nu. Oj då. Du har besökt Marie. Det står en gick utanför dörren och lyssnar. Hur har du kommit in? Varför sprang du en vigga eftermiddags när jag ville ha tag på dig? Och fy sjutton en som fylld flugare på dig. Verkar maskinknuten. Men stå inte där som en oeldad kakelugn. Jag har inte sett dig ner och vara som en människa. Vad glor du för? Har du inte mål i mun? Känner herrarna varandra? Det där är trollkarlen Coppelius. Och det där är David, kort och gott. Enda människa som är snäll mot mig. Vardagarna. Det kanske stör. Men det är väl aldrig jag som stör? Han går med detsamma. Nej, men varför så snart? Konstigt ut i ansiktet. Ja, jag har bara slagit henne lite. Bara han inte biter dig. Är du svartsjuk? Den där individen. Sällan det. Unge man, vet ni att jag kan trolla er till en sockerbit i mitt morgonkaffe? Akta er! Vet ni, gamle man, jag kan trolla bort er begåvning, er hemlighet, ert anseende och er sociala ställning. Jag skriver nämligen i tidningarna. Store mästare. Ni är starkast. Befall er usle slav. Stick. Jag går långsamt. Men jag stannar inte vid dörren och lyssnar. Jag är nämligen väluppfostrad. Det regnar visst. Har det regnat länge? Nej, inte alls. Regnet börjar 9:15. Kommer antagligen vara slut inom en timme. Jag är rädd för att det kommer regna lite imorgon. Men nästa lördag blir vacker. Fast i förrgår var det ju mulet. Om du har kommit hit för att vara otrevlig så kan du gå med samma. Jag är inte alls svartsjuk. Jag begriper mig inte på det här jobbet har. Titta på den här idioten som satt där inne alldeles nyss. Han är ingen idiot. Han är en ovanligt fin människa. Han har fått att tjuta i alla fall. Tror du aldrig att du fått mig att tjuta då? Det är en annan sak. Varför det? Han förstår mig. Det gör inte du. Har ni haft något ihop? Va? Tänk att jag inte har det. Fy sjutton vad du kan vara klumpig ibland. Och billig. Förlåt, man är inte så konstnärlig. Så. Och så råkar man tycka att det är ett pussande och kramande en smula osmakligt. Visa bara hur lite du begriper det. Om du säger det en gång till så smäller jag stolen i skallen på dig. Det visar bara hur lite du begriper. Det visar bara hur lite du begriper. Det visar bara hur lite du begriper. Tigger du smörj? Nej. Jag är så trött. Det säger du alltid. Ja, men jag är nästan alltid trött. Nu med. Varför slutar du inte jobbet då? Och gifter dig? Vem vill gifta sig med mig?
Vem tror du? Nej, inte du i alla fall. För du älskar mig inte. Sluta upp med det där. Kan du inte vara snäll och vara lite snäll? Ska jag tjäna till? Du stöter ju ändå alltid bort mig. Jag har ju längtat efter det hela dagen. Nej, det har du inte alls. Jo. Nej, du släpp mig aldrig in på. Du behöver mig aldrig. Du får aldrig ta hand om dig. Det betyder inte såna där som den där idioten med lösnäsan. Vad vet du om mig? Vad vet jag om dig? Jo, snälla, du har inte säg. Nej, jag är bara en enkel kille. En murvel på en skräptidning. Vad kan du ha för glädje av mig? Du, som är firad som det heter. Det är inte det. Nej, det är inte alls det. Akta dig, du får smink på rocken. Strunt i det. Var kniper det värst? Tala inte till mig som om jag var 3 år och hade slagit knät. Jag är nog äldre än vad du är. Säkert. Jag har alltid känt en dragning till mogna kvinnor. Fånig. Men håll med mig om att det kniper. Du, jag är mycket egocentrisk, Marie. Till och med för mig kan det ibland gå upp ett Liljeholmens. Så jag hade tänkt att... Runda fingertoppar då. Så smält lillfing. Du skulle använda munstyck. Det kunde vara någon betydelse för dig. Det gick aldrig upp för mig. Tänk om jag kunde spå dig. Nej, förresten. Jag skulle kanske bara bli besviken. Marie, Du behöver inte vara uppoffrande. ska vi sluta prata strunt nu? Tycker jag är en bra idé. Jag ringer dig imorgon. Du kanske inte observerat att jag är här nu. Just nu. Vad tror du om oss och vårt igen? Det är inte mycket att hänga julgran i. Du menar, det blir jag slut? Ja, det vill jag. Nej, det vill du nog inte. Jo, det vill jag. Nej. Jo. Svälter vi räv? Ja, jag kan precis höra vad du ska säga nästa gång. Ta dig några vitamininjektioner. Eller du behöver sova. Eller du är lite tosig för du har premiär imorgon. Det är så dumt idag. Sötast. Gå nu, Henrik. Till Henrik nu. Vem är Henrik? Gå nu. Men du ska få nattlektyr. Ta den här boken. Och läs den till imorgon. Kan vi talas vid sen? Riktigt. Första gången. Är det inte en bra idé? Vi ses imorgon då. Resten så är det smuts i öronen. Det är sötast. Och jag skulle vilja gråta hela den här veckan. Och nästa. Jag skulle vilja gråta av mig all min sjabbighet. Och hela den här tiden som varit så lång och borttappad. Konstigt. Det går inget vidare att gråta. Vill jag egentligen gråta hela veckan? Nyss vill jag, men nu. Vill jag lipa alls? Om jag riktigt känner efter. Så är jag ju glad.
hade hatten. Vad gör du här, va? Jag skulle träffa en bekant. Bekant? Vem då? Ja, egentligen så är det fröken Marie. Ja, försvinn då här. Det är roligt att ni är intresserade av balett, men vi har inte tid med idag. Ja, men då...